God morgon. Det var länge sedan jag vidgade så här på ena till gymmet. Söndag 12 april. Klockan är 6:05 på morgonen. Jag vaknar 6:15 tror jag. Jag går på toa, går och lägger mig. Och sen skulle jag rätta till täcket, titta på klockan. Klockan är 6:30. Nej, jag går upp och gör mig i ordning för träning. Det är inte långt att ligga i 10 minuter. Jag blir bara tröttare. Så, ja, 6:05. Och jag går med mina nya gympaskor som jag köpte igår. Av postprocenten. Det känns ju ovant. Faktiskt. Men de andra var så slitna. Så det var sinnessjukt. Det behövdes bytas överlag faktiskt. Och de var så stora, konstigt stora och sånt. Så, och om en månad ungefär ska jag köpa ett par nya till gymmet. För de är 2 år gamla. Så det är dags att byta ut dem. Så jag vet vad jag vill ha på marken nu. Jag sa till hon att de ska jag på mig. De har jag köpt här i denna typ av butik fast någon annanstans. Jag tycker om märket jättebra. Och bla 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 bla. Och så rekommenderar hon. Och så blev det på dem. Det är sjukt. Nu ska jag logga in. Jag vet inte om jag har något folk. Men vi ses där inne sen. Nu är jag klar. Och det var så skönt väder ute. Klockan blev 7:20. Från 5:00 till 7:20. Det tar en liten stund. Jag vill inte stressa och jag hade ju tid. Jag hade ju loggat in nu. Om jag hade legat kvar. Ungefär. Ska jag lägga ner den. I min lilla midjeväska. Den låten som var precis, alltså jag älskar den låten, jag har den på YouTube. Nu vänder sig för den här västen. Nej men vädret ute så jäkla skönt det var. Alltså seriöst. Det var lite såhär i... Vissa, när det har regnat så kan det dofta. Och så kan man klicka det med olika grejer som man har känt tidigare. Jag tyckte att det luktade lite så som typ sommargängen av något slag liksom. Nej men alltså, nej, det var wow. Att man kan njuta av det mer, tyvärr. Sen tänkte jag inte på det, så bara gick jag till gymmet. Lappen står kvar om att man helst inte ska byta om här. Men jag kommer byta om överkroppen och det är BH och linne. Tyvärr, jag kan inte gå hem annars. Jag kommer frysa F om ryggen då. Och då mår jag inte bra psykiskt. Och jag mår redan dåligt psykiskt över situationen. Så att det är sånt som jag stressar mig i helt enkelt. Men nu ska jag lösa mitt skåp. För det gjorde jag inte sist. Alltså när jag tränade här sist. Då var lappen här. Det påverkar mig så mycket. Så jag glömmer att lösa. Så jag lägger ner hela den med nyckel och hängelås och allting sånt i min midjeväska. Går in och tränar i lugn och ro, inga problem. Kommer in och ser att det inte är låst i mitt skåp. Öppnar upp och mobilen är kvar. Plånboken ligger så helt öppen. Alltså liksom så man ser, man kan bara ta och gå. Alltså hur idiotisk får man lov att vara? Nej, det är in och träna nu, lösa. Vi ses när jag kommer hem. Hej, vad blev klockan? Den blev 5:20. Jag håller på med maten nu. Om man nu kan kalla chicken nuggets mat. Men det är någonting jag får i mig i alla fall. Jag kan inte ställa mig och göra någon mat. Allting annat är nedfruset. Ingenting är upptinat. Så att, det får bli det här helt enkelt. Det har inte hänt så mycket sedan jag kom hem. Rätt skönt. Riktigt nice. Nu har jag hjärtklappningar deluxe. Jag vet inte varför. Ta det lugnt. Jag behöver inte vara stressad. Jag försöker lägga på iCloud.
Den är jättetrög idag. Där jag har 4G-nät nu när den här smittan är överallt och ingenstans där den inte ska vara. Så har jag lite problem med mitt nätverk överlag. Det är det jag känner av mest i och med att jag använder det mest också. Och ibland så får jag 3G-nät. Så jag klagar inte så. Det var smått irriterande. Och det är inte lönt att ringa och klaga. Det är nog de som gör det också. Jag har på spisen lagt på lite margarin i stekpannan. Så jag väntar på att det ska smälta helt enkelt. Då kan vi bara prata med er. Och sen ska jag ta fram mina nuggets från frysen. Som sagt, när jag kom hem, jag åt några mackor. Och sen la jag mig i en timme, tänkte, men jag kan dela upp mina 2 timmar på 2 gånger. Så en gång där vid lunch, så jag steg upp 11:30. Det var väl 11:30. Det var inte 12, för jag skulle äta 10 över. Och det gjorde jag, tog gröt. Och sen skulle jag egentligen ha lagt mig igen 12:45. Men det blev inte på grund av redigering. Och min app, den ena redigeringsappen krånglar rätt bra. Irriterande, och jag vet inte vad. Och sen skulle jag göra ett collage, och det har jag gjort. Så det är inga problem så. Men allting tog tid. Onödig tid på något sätt. Ja, nej, men det blev hyfsat i alla fall. Jag har gjort mina naglar. Det var extremt glittrigt. Det glittrar ju nagellacket. Så min nagel här blev väldigt, alltså det blev ändå rätt snyggt faktiskt. Nu kokar mitt smör, så jag måste be mig, eller steks. I am back. Nu är de i stekpannan, det klarar sig bra. Jag är rätt nära, så det är rätt lugnt. Jag märkte att jag måste ha det på högsta effekt. Gud, det är mitt margarin som låter. Men den dagen har varit bra. Jag tog min pannanäpp och så skulle jag ta en pannanäpp till i. Det blev inte på grund av redovering. Det tog lång tid. Så jag tänkte, men då kan jag sätta mig och titta på Harry Potter. Jag är fan av filmen. Och så sitta och skumma till den. Och sätta mig bekvämt. Kossa ner lite i soffan. Men jag har inte sett den här Potter ännu. För jag har inte haft någon tid. På grund av redovering. Yes, yes. Men i alla fall. Imorgon händer det ingenting. Ska bara ta det jättechill. Det är måndag och så, jag tror att jag blev lite nervös inför vad för sms eller jag vet inte hur jag får reda på hur det blir framöver den här månaden med mitt jobb, så att jag är rätt nervös. Det är kanske därför jag är stressad, för jag vet ju inte, och det är jättejobbigt att inte veta, och det är säkert ändå värre för min chef som sitter i sitt hus och inte vet det heller liksom. I och med att det är röda imorgon också. Jag får ställa mig och kolla min chicken nuggets och hålla koll lite på dem. Men dagen har varit bra, den har varit chill, den och jag har tränat. Alltså nej, den har varit så perfekt enligt mig. Det rullar på, jag tränar bra och jag, nej men allting är bara så. Låt mig få vara ledig en månad till, så mår jag ännu bättre. Tänk om inte stänger gymmet som jag gör bra. Vi ses imorgon. Ha en bra kväll.